Det nalkas mot jul och nytt år, men vi har ett avsnitt till av Fjällstugan att ta oss an. Och med oss idag har vi från de djupaste, värmländskaste av skogar, har vi nämligen Mattias Moberg. Välkommen. Tackar, tackar. Hur är läget? Jo, men med är det bra. Det är skönt att det blir lite jul snart. Får träffa lite familj och ha lite gott den vägen. Perfekt. En kort resumé egentligen. Gick från Arvika, gått skidgymnasium i Torsby, tränare, sportchef Saltsjöbaden. Och nu så är du koordinator och någonstans ansvarig för den postgymnasiala verksamheten. Ja, någonting i den stilen skulle man kunna uttrycka det. Kan inte du berätta, för det handlar ju, postgymnasial verksamhet är ju ett ord man inte slänger sig med allt för ofta. Kan inte du, för de som inte är insatta i sylten, vad innebär det egentligen? Absolut. Ja, men det handlar ju egentligen i grund och botten om att vi vill förlänga den röda linjen genom verksamheten i Sverige, den alpina verksamheten i Sverige. Och det handlar ju egentligen om att man kommer in på skidgymnasium och sen går man där i tre, fyra år. Och efter det så är det inte alla som är med i ett landslag. Och vi vill försöka liksom få fler att fortsätta så att fler får möjligheten att ta nästa steg in till landslaget. Och samtidigt som de gör det här så ska de också få möjligheten att tänka på det som händer efter skidåkningen, vilket är i det här fallet universitetsstudier. Så då kan de också plugga samtidigt som de får en gedigen satsning för att nå sina alpina mål och idrottsliga mål. Perfekt. Du pluggar ju också på GIH. Och det är ju någonting som man har hört många coacher man har haft som har läst GIH. Men sen så har det nästan varit som ett litet break. Att inte, den här traditionen har inte riktigt fortsatt med att när du har så här, avslutat din alpina karriär så kanske man gör någonting annat eller hoppar in direkt som tränare. Vad var det som fick dig att känna så här, men GIH, det är någonting, alltså det är så gymnastik och idrottshögskolan ska vi säga. Men vad var det som fick dig att känna så här, men det här är någonting jag vill ta mig an? Ja, grejen var ju den egentligen att jag avslutade ju gymnasiet, slutade åka skidor själv, men var inte klar med den alpina sporten. Så att jag började jobba som tränare då, för att det var vad jag brann för. Och så jobbade jag som tränare i ett antal år faktiskt. Och samlade på mig lite erfarenhet den vägen, vilket jag är väldigt tacksam för att jag gjorde. Och sen kom jag väl till en punkt då jag kände att nej, men nu vill jag ta nästa steg. Och jag vill vara helt säker på att det jag lär ut är byggt på vetenskap. Så att jag inte bara säger någonting som jag hört tidigare. Så då gjorde jag faktiskt så att jag tog steget och började studera på GIH. Och då började jag träna programmet som är en treårig utbildning. Mm. Och parallellt med det så började jag jobba med den här postgymnasiala verksamheten då som tränare i Klarna Ski Team. Och sen när jag var klar med de här tre åren så insåg jag att jag kunde ännu mindre i princip. Jag hade lärt mig en massa men jag var förvirrad på en helt annan nivå. Mm. Så att jag kände att jag behövde ju verkligen nöta ner mig ytterligare i det här för att verkligen förstå det. Mm. Så att jag sökte till masterprogrammet på GIH också och det är där jag går nu och jag har ett halvår kvar på det. Vad handlar din master om? Det är idrottsvetenskap i grunden och jag riktar in mig mer på fysiologi och biomekanik. Mm. Så det är liksom där jag bottnar i slutändan. Det här ska vi prata massa mer om, för det här blir jag i alla fall. Jag blir nyfiken av det helt enkelt, så det ska vi verkligen sätta under lupp. Men innan det är dags för det så ska det bli dags för veckans världscup. Vi ska börja i Alta Badia i Italien, där det var storslalom i helgen som var. Och glädjande nog, den här killen bland poängen igen. Såg du racet? Jag såg åket, om jag ska vara allvarlig. Jag satt med studier upp hit, så att, men jag har sett åket och det är fantastiskt roligt att det lossnar ordentligt här nu. Det är kul. För du har ju racat själv och när du har startnummer 53, och då pratar vi inte världscup utan vi kanske pratar fisknivå i Sverige. Mm. Men för de som inte har haft nummerlapp på sig, vilka känslor har man oftast som åkare med bib 53? Alltså man vet ju att man jobbar i uppförsbacke från början egentligen, så att, och det är ju ingen hemlighet. Och att kunna göra den prestationen han gör ifrån det startnumret är helt fantastiskt. Och det är ju liksom lite det som kanske är grunden och själva knuffen sen i slutändan också, i att han faktiskt kommer att kliva över den här tröskeln och få starta topp 30, topp 15 och så vidare. Ja, för det är en karg väg de har att vandra. Krille har ju lyckats nu ta hela steget. Jag tycker de svenska tjejerna, om man tänker de som är i alla fall etablerade nu, har ju gjort det förhållandevis snabbt. Jag tänker Hector, Anna Sven med flera. Alltså, de har ganska snabbt
säga, överkommit just det här att de inte har fastnat utanför 30, utan de har ganska snabbt ändå fått en tvåa i alla fall på nummerlappen. Mm. Men vi ska också kika lite igen på, för Mattias han blev ju 21, hade ju femte snabbast tid i andra åket och klättrade ju faktiskt 9 placeringar. Men det som är mest glädjande, det är ju att trots att inte de här poängen han fick då med sin 21 plats räcker för att då ta in honom på det som kallas för VCS-listan där med startordning, så var det väldigt tajta differenser. Vi gjorde en liten utsaxning från hans det är alltså punkter då, som inte handlar om världscuppoäng utan rena punkter som fungerar som en ranking, så att ni kan se att om vi tar listan som högst upp till exempel 74-88 i störtlopp, det innebär att han då är rankad 375 i världen. Och trots det då, att han startade med nummer 53 i Alta Badia. Men det gjorde han då på rankingen som är från det som kallas för lista 11. Och då ser ni att han hade alltså 21,29, vilket i runda slängar ger en 85:e plats rankingmässigt. Men eftersom differensen var så kort efter vinnande Henrik Kristoffersen, så gjorde han ju 12 då i punkter. Och så har han en punkt som var värd 18 från Europacupen. Och den punkten som var värd 12 och 18, de slår man ihop och delar med 2. Så hans nya ranking är alltså då 47. Så det är mer eller mindre en halvering av den ranking han hade. Och det kommer ju innebära att istället då för att starta kanske som han gjorde i Sölden typ 58 och i Alta Badia 53, så tror jag att i nästa race, även om han alltså inte är topp 30, så kommer han få starta på en betydligt trevligare plats. Mm. Kanske mellan 38 till 45. Och det kan ju göra en enorm skillnad beroende på underlag. Verkligen, verkligen. Så superroligt och en fjäder i hatten. Men vi stannar inte där, utan vi ska ta och glädjas med det som vi såg igår i Courchevel. Sara Hector åter på pallen. De var i fjol. Ja, är fantastiskt alltså. Och det är så härligt när det är ett OS-år också. Mm. Att man liksom redan nu börjar hitta formen, man vet att det finns där. Så att ja, hon har allt att hämta i år. Utifrån dina ögon, för jag menar, du är ju med, tänkte säga, överallt, du är med i backen, men framförallt kanske du är i labben och ser till de fysiska aspekterna. Utifrån du ser Sara åka, vad skulle du säga är hennes största styrka rent, om vi pratar om den fysiska delen, som gör att hon faktiskt kan hålla den här nivån i världscupen? Alltså Sara, hon är ju stark. Det är ju ingen som kan säga någonting annat om det. Och det kan hon ju leva på en bra bit också. Grejen är att hon kan ju utmana på helt andra sätt än vad många andra åkare kan göra. Tack vare att hon har den fysik som hon faktiskt har. Och när hon får ihop det här, alltså den fysiken med det tekniska och taktiska i backen, då tror jag hon kan bli oslagbar. För att hon har liksom 2-3 stycken premierer där som hon verkligen kan liksom utnyttja för att utvecklas. Om du då jämför henne med, för Schifrin vinner ju med 8600 det går, även om då Sara var snabbast i andra åket, vilket var superhärligt. Men om vi tar en sån som Schifrin då istället, som ju är kanske, eller kan, eller har potential för att bli en av de absolut framgångsrika, det är hon redan, men hon kan bli the one så att säga. För jag menar, det är ändå, om man jämför Gisin som var trea, Hector med två och Schifrin, någonting gör ju Schifrin som verkligen race above the rest, och det kan ju vara många aspekter, men från ditt scope så att säga, vad upplever du är hennes mest unika svårfråga, mest unika egenskap som gör att hon kan vara både allsidig men också otroligt spetsig? Ja, men saken med henne är nog att hon har alla delar och hon har balanserat de bitarna på ett bra sätt. Så hon har liksom hittat en balans genom hela hennes kapacitetsprofil, om man kan kalla det så, alltså vad hon faktiskt är. Och tack vare att hon har gjort det så kan hon åka så pass smart som hon åker. För att hon tappar ju inte mycket energi, alltså hon vet exakt när hon ska sätta an trycket, hon vet när hon ska släppa det, hon vet när hon ska avlasta skidan och så vidare. Och det är ju det hon lever på för att faktiskt åka så bra som hon gör. Och det är ju svårt att säga så här att ja, men jag måste ta 200 kilo i benböj eller jag måste ha 70 i syreupptag för att bli bra i skidåkning. Det kan vi inte riktigt säga egentligen. Men vi vet att alla kapaciteter behövs. Mm. Och det är viktigt att liksom hitta en kombination mellan de här bitarna då. Så vi kan inte copy-pasta henne och få en svensk Schifrin? Det kommer vara omöjligt i princip. Ja. Det går inte. Eller går och går, det ska man aldrig säga. Mm. Men grejen är att om vi tar och bygger en Schifrin så med hennes exakta fysik så kanske hon inte har de mentala bitarna för att åka på det sättet. Och hon har inte den erfarenheten som hon har liksom byggt på sig ända från att hon sätter på sig skidorna för första gången. Mm. Så att hon är unik på sitt sätt och Hector är unik på sitt sätt. Och det handlar ju om att eller jag tror i alla fall att det handlar om att liksom hitta sina styrkor och försöka begränsa sina svagheter. Och sen
bygga därifrån och göra den bästa alpinist av sig själv. Mm. Bra. Fler som tog poäng, det var ju nämligen glädjande nog Estelle Lafond som tog poäng, hennes första storslalompoäng i försäsongen. Och det är ju, man är ju så van med att se henne som en åkare med hög kapacitet. Men har ju haft en ganska tung säsong i år. Det har varit urkörningar i framförallt fartdisciplinerna med starta långt bak, utmanande race. Har tagit poäng i paddan, men första poängen igår i storslalom. Och förhoppningsvis ett skönt trendbrott att peka i rätt riktning. Och Hilma Löfblom ifrån Täby som ju fan, ursäkta, dominerat i Europacupen. Hon tog sina första poäng. Liksom, barriären är bruten och Hilma pangade hem sina första WC-poäng. Väldigt kul. Och de har ju, när vi sänder det här idag, så har de ju redan rest i Courchevel, så att vi håller en liten flagga över att det går lika bra idag. Vi ska ta och gå vidare till Inniken, där den här tjejen fortsätter att dominera i skikrossvärldscupen. Jag pratar såklart om Sandra Näslund, som är på en nivå som nog säkerligen gör att Fanny Smith där till vänster undrar hur katten ska komma om den här tjejen. Och det kan ju också, jag förstår, det är ju alpin framförallt som du har fokus på. Men finns det någon egenskap som alpinåkare i paritet till skikrossåkare? Är det någonting som väsentligen skiljer emot? Eller är det ganska snarlikt, skulle du säga? Alltså, det är ju ganska snarlikt, skulle jag säga. Och ifall vi bara ska se det från ett fysiskt perspektiv, mm, så återigen det som vi pratade om tidigare med Hector och Schifrin. Mm. Hon har byggt sin atlet i sig själv och lyckats liksom pussla ihop de här bitarna. Och jag är helt övertygad om att det är en stor anledning till varför hon är så pass överlägsen som hon är nu. Mm. Och det är så fantastiskt häftigt att se att man kan vara så kontinuerlig också i det. Verkligen. Hela. Att det inte bara händer en gång, utan det här är ju upprepande gånger nu. Mm. Så fantastiskt kul att få följa henne under det här OS-året också. Verkligen. Och jag menar, jag kan inte minnas något race utan egentligen kollisioner eller incidenter att någon vinner med över 2 sekunder. Mm. Så fantastiskt. En som verkligen kan fira jul med gott samvete, skulle jag säga. Och sen hade vi också Erik Moberg som var fin femma. Elliot Barallo tog poäng och så vidare. Så att, en väldigt stark öppning av säsongen, även nu är vi ganska långt in i den. Men en fantastisk öppning av skikrosslandslaget. Och nästa race som de har, det är ju i Kanada, i Nakiska. Jag tror att det är 8-9 januari som de racear där. Men det är ju faktiskt mer saker som händer. Det är ju nämligen så att den här mannen ifrån Boden och Storklinten ska ju köra kvällsrace i Madonna di Campiglio, den klassiska svenskbacken. Och allting pekar ju på att han är i en fortsatt väldigt fin form. Var du förvånad över när han var på andra platsen i Val d'Isère? Alltså egentligen inte. Alltså, plötsligt händer det lite grann och det är som för alla, det måste lossna. Man måste tro på den här processen som man faktiskt har byggt upp också. Så att, jag är inte förvånad, men jag är otroligt glad. Och att han verkligen får den här pushen i rätt riktning nu, för att det är vad han behöver. Man vet ju att han är snabb. Alltså ruggigt snabb till och med. Och nu när han får allting på plats så tror jag nog att han bara kan börja gasa därifrån. Mm. Men det handlar liksom om att liksom försöka hitta momentum i det här också. Måste vara väldigt skönt att göra det här också i premiären. Mm. Och som vi var inne på förra avsnittet lite grann, att det är ju en sak att starta långt bak och liksom kämpa för att nå till ett andra åk. Idag startar han som 10. Helt andra förutsättningar. Så att, vi håller tummarna. Ni har tider och kanaler i bild. Dessutom för er som är alpinintresserade och tycker att namnet Emil Johansson klingar bekant. Han kommer faktiskt kommentera ikväll tillsammans med Janne Blomqvist. Så att, missa inte det racet och heja fram kill om inte annat. Det har inte bara varit jubel och ballonger och succé, utan det har även varit lite tråkigare nyheter som ni säkerligen inte har missat, tyvärr. Och det är att Felix Monsén då missar säsongen. Han vurpade på sista träningen i Val Gardena, knät går sedan av och även lite annat i knät, vilket gör att han får ett tidigt säsongslut. Mm. Otroligt tråkigt. Ja, otroligt tråkigt alltså. Men vi hoppas att han är tillbaka fort som ögat och att han mår bra. Så vi skickar från Fjällstuga skickar vi en varm hälsning till Felix och hoppas att på ett snabbt återkommande. Och att Olle Sundin då, han får vi inte glömma bort. Alexander Kölle är också på väg tillbaka från skada. Men vi håller lite extra tummen för Olle Sundin då, som kommer köra lite senare. För vi kan faktiskt kolla på det också, för det är ju, även om det är Madonna ikväll, så har vi också fler race som kommer här. Och bara för att ni ska kunna göra små anteckningar i kalendern, så får ni på skärmen här det som händer i mellandagarna och sen då på nästa sida av året. Vi ska ta
och kika lite grann på Fish Predictor Challenge. Vi har en veckovinnare som heter Erik, och då tänker man så här, sitter du där och är nöjd? Men det är jag tyvärr inte, jag är inte ens topp 10 den här veckan heller. Utan det är Erik då som vinner med 715 stycken poäng. Så hör av dig till oss så ska du få en mössa och en kopp som veckovinnare. Och eftersom du är just veckovinnare så ska vi också påminna om, samtidigt ser vi totalställningen också där. Den här är inte uppdaterad ska vi säga, när vi spelar in det här så är inte gårdagens resultat inmatat. Så att den här är, men allt pekar väl på att Jesper Brändholm då, som faktiskt ska prata om lite senare, han leder fortsatt storstilat och jag tror faktiskt att han är väldigt bra med i den globala ligan också. Så det känns skönt att vi har någon som visar vägen även i fjällstuganlistan. Men som vi var inne på, Erik då, som är veckovinnare, han ingår ju då i, den här, i det här gänget av veckovinnare som har chans att vinna det här. Så se till att vara med i Fish Predictor Challenge och vara med och tävla om att få en plats i den där fina soffan uppe i år och kolla världscupen live. Vi hade ju en tävling i förra veckans avsnitt som, där man kunde vinna en Xiaomi-telefon. Det var Daniel Klimantowski från Helsingborg tror jag det var faktiskt, som pangade hem den här. Han hade ju, man skulle tippa alltså ettan, tvåan och trean i skikross-tävlingen i Inniken på söndagen där. Och han satte ju, vad blir det, 5 av 6. Så han var en solklar vinnare och vi säger stort grattis till honom. Men det är ju race i mellandagarna. Det måste vara pris. Stanna kvar. Den här rackaren, Mattias Moberg och ni andra, kan alltså vinna. Xiaomi har ju mer än telefoner, vilket är kul. Så att vara med i Fish Predictor Challenge nu i mellandagarna när de ska köra i Lyons. Eller hur, Claes? Så att den här har nästan chansen att vinna. Och nu ser jag det här. Sugna. Alltså tänk dig åka hem till Arvika på den där. Ja, det har inte tagit mer än en kvart där. Så det är kul. Xiaomi alltså har gett oss den här fina cykeln som ni nu har chansen att vinna. Och allt som krävs alltså är att ni är över 18 år, är villiga att betala eventuell vinstskatt och då att ni är veckovinnare av tävlingen här i mellandagarna. Så missa inte det. För att kamma med den där rackan. Jag är väldigt sugen. Jag är utom tävlan, men det är inte du. Nej, jag tror nog att det kommer ställa upp, ja. Ja, det tycker jag definitivt ska göra. En sån här skulle jag vilja ha. När det är jul och allt. Ja. Förstår du, kan cruisa runt på gator och torg. Vart var vi? Vi var på väg mot Svenskkollen. Häng med. Svenskkollen alltså är det som står för dörren och vi ska börja med Jonna Lutman. Som ju gjort en, du känner igen hennes namn misstänker jag, inte minst från teknikdisciplinerna. Mm. Men hon har börjat köra fart och gör det riktigt bra. Hon var och körde Europacup för att ranka både, för att jaga både rankingpoäng men inte minst att få lite mer mil i benen. Och faktum är att med starten med 79 så placerar hon sig på en 14:e plats i Europacupen i störtloppet. Superbra. Fantastiskt. Och dessutom då så har det ju körts slalom där de svenska Europacup-damerna fortsätter att dominera och vi har faktiskt en svenska som leder den totala Europacupen. Det är nämligen Elsa Fernbeck från Vemdalen som tog en seger och en tredje plats i Arntal. En riktigt bra insats där och flertalet svenskor. Jag menar vi har Moa Bosemysner var 4, Hanna Aronsson var 5. Och jag tror att det totalt var 6 svenskor som tog poäng under den här. Så de fortsätter att leverera. Hatten av. Hatten av, verkligen. Dessutom, det är vi inte lika bortskämda med, men vi hade också dessutom 2 stycken svenska herrar som tog poäng i slalom när de körde i Åbergen. Nämligen Carl Jonsson och Jesper Brändholm. Carl Jonsson då som gör sitt livs näst bästa resultat i Europacupen. Skönt för honom. Har ju haft lite problem med ryggen men visar att farten den är bestående. Och också kul då med Jesper Brändholm som blev 22. Superroligt. Jättegrattis till er. Och när vi är inne på det här är ju åkare som inte har
etablera sig i det absoluta toppskiktet än. Och det tar oss in då, återigen då, på just den postgymnasiala biten. För det finns tre alternativ som du har att söka till i Sverige, eller hur? Ja, precis. Kan inte du berätta lite grann om vilka alternativ det finns och framförallt vad är det som särskiljer dem åt? Absolut, det ska jag göra. Vi har ju tre stycken alternativ då. Och vi har ett placerat här i Stockholm. Klarna Ski Team, och sen har vi ett uppe i Åre, Team Bauhaus, och så har vi Tärnaby Alpin Elite som är från Tärnaby helt enkelt. Mm. Och det största som skiljer dem åt, förutom att de ligger på olika orter, det är att Klarna Ski Team studerar samtidigt mot antingen gymnastik- och idrottshögskolan eller Kungliga Tekniska Högskolan, så KTH här i Stockholm då. Och Bauhaus, de studerar mot Mittuniversitetet. Och Tärnaby Alpin Elite har lite mer fria tyglar. De studerar mot folkhögskolan där uppe. Och sen har de också möjligheten att studera universitet på andra ställen runt om i Sverige. Och det som är den stora grejen med de här satsningarna, för man tänker väl lite så, okej, ska jag bedriva satsning mot den absoluta världseliten för att sträva dit samtidigt som jag lägger ner mycket tid på studier, så tänker man att det är ganska svårt kanske att få den logistiken att gå ihop. Och då finns det här Riksidrottsuniversitetet som vi är kopplade till då. Mm. Och har man då potential att nå landslaget, vilket de här åkarna som är uttagna har, så har man möjlighet att bli en så kallad RIU-student då, Riksidrottsuniversitetsstudent, så fint som det heter. Ja. Och då kan man styra sin studietakt lite grann. Så att man kan välja ett program och så kan man gå från 100% i studietakt ner till 50%. Och då helt plötsligt börjar det bli rimligt. Mm. Man kan liksom studera och åka skidor samtidigt parallellt då. Och då väljer man alltså en utbildning på det alternativet som man har kommit in på, och så studerar man sina poäng samtidigt som man åker skidor. Mm. Så det, egentligen så är det ju en förlängning av skidgymnasiet. Det är ju ingen större skillnad egentligen. Det är ändå att det är studier mot universitet istället. För hur många elever handlar det här om? Totalt är det ungefär 50 stycken som är med i den här typen av verksamhet nu. Och det är fler som söker för att få komma in, så att vi har faktiskt uppåt 110-120 ansökningar varje år. Mm. Så att det är ett stort tryck på den här typen av verksamhet, vilket är fantastiskt kul, men det betyder ju också att vi måste göra någonting där. Vi kan inte låta 60-70 avsluta sin karriär i förtid för att, på grund av att de inte har någonstans att åka kanske. Mm. Så därför är ju det här ypperliga alternativ att liksom söka till och försöka vidareutveckla de här, så att man kan fortsätta satsa på allt man har investerat i tidigare åldrar. Så att, ja, intresset är stort. För de här alternativen fanns ju inte, det är ju inte särskilt många år mellan oss, minst sagt. Men det här, för jag minns det som att du kunde gå antingen på, nu pratar vi alltså 2009-2010-tiden, då var det ju Östersund eller Tärnaby. Mm. Men det var inte många platser som egentligen fanns där, utan jag kan minnas att det kanske var ett tiotal. Ja, jag var i Östersund och kanske någonstans i närheten uppe i Tärnaby. Mm. Varför denna förändring till att, varför är det viktigt att så pass många får chansen? Du menar, du har ändå passerat 20-strecket. Alltså, skulle det inte kunna vara en idé att göra det spetsigare, alltså färre men värre? Eller varför är det viktigt att behålla den här kanske lite bredare scopet sett i underlag? Mm. Men det är ju lite grann, om vi nästan kopplar det lite grann till vad vi pratade tidigare om med Hector som ett exempel, är att det tar tid att bygga en idrottare. Alltså 20 år, då har du alltså gått 4 år på skidgymnasium och kanske börja mogna i tanken i hur du vill lägga upp din satsning på riktigt. Och det är ju då du behöver de här extra åren för att faktiskt bygga upp det, för att nå det du ska. Mm. Att strypa en satsning vid 20 års ålder när man har lagt ner väldigt mycket tid, det är någonting jag inte tror på för någon egentligen. Och det finns ju faktiskt åkare som har visat att de liksom sticker efter att faktiskt hållit på några år. Vi har ju Emil Johansson som ett exempel, och sen har vi Johan Silfelt nu som håller på. Mm. Även David Törnqvist uppe i Tärnaby. Mm. Som har liksom, de har ju satsat efter skidgymnasiet, och det visar ju sig att resultaten kommer ju, men de måste få tiden på sig. Mm. Och att stressa till skidgymnasiet för att komma in på ett skidgymnasium under sina klubbår och sen komma in på ett alternativ och bara 4 år på sig att komma in eller att ta plats i ett landslag. Det är ganska tajt. Mm. Det är nästan lite orättvist att det är så tajt. Så att ge dem ytterligare 4 år, kanske 5, 6, 7 år alltså egentligen, så har de ju en betydligt större chans att faktiskt nå någonstans. Och samtidigt som du får akademiska? Samtidigt som du får akademiska, och samtidigt som att också bygger en högre konkurrens på fitstävlingarna i Sverige. Så att det är många positiva fördelar med det här.
Och sen får vi inte glömma heller de vi har på andra sidan Atlanten. Mm. Alltså USA, de som går på college där. De är ju hemma i Sverige ibland och vi har gemensamma aktiviteter som form av universiaden som skulle gått av stapeln nu den 11 till 21 december. Mm. Som tyvärr blev inställt på grund av covid. Då. Men där är ju de involverade. Så att då vill vi ha de absolut bästa postgymnasiala åkarna som representerar Sverige på de här tävlingarna. Så att det är viktigt att knyta an dem också. Mm. Så att, för de kör ju på för fullt där. Hur gör man det då? Alltså, egentligen handlar det om en dialog. Mm. Och att bara ha en kontakt med dem så de vet vart de ska vända sig när de kommer till Sverige under kanske jullov som ett exempel. Så vet de vart de ska vända sig. Finns det möjligheter att träna med något annat alternativ, då kan de höra sig den vägen. Så kan man försöka hitta eventuella lösningar om det nu är så att träningen bedrivs i den formen. Då. Och sen ser man till att vara inkluderande mot dem. Alltså att man öppnar upp och säger, man skickar information om vad det är som faktiskt händer. Mm. Så att det räcker. Alltså det är ju ett telefonsamtal. Vi vet ju nu att Teams och allt vad det som finns, Zoom, att det är inte långt bort även om det är på andra sidan Atlanten. Men så det behöver inte vara en nackdel att säga att jag är gått ut skidgymnasiet, är 19 år och har en dröm om landet i väst. Det behöver inte vara till nackdel ur säga, du som ändå är ansvarig för postgymnasiet. Alltså, du tycker inte så att det här var fel beslut, du skulle varit med oss istället. Det finns ingen konkurrenssituation så. Jag skulle inte säga det, absolut inte. Nej. Så ur ditt perspektiv, då, vad hoppas du någonstans att de här tre alternativen ska leda till i slutändan? Om du får liksom drömma lite grann. Eller snarare, vart är ni nu och vart vill ni? Fråga. vi vill ju egentligen vara den naturliga tråden in till landslaget. Mm. That's it, egentligen. Och sen hur vi gör det, det är ju en annan fråga. Och vi vill ju egentligen bara få dem att på ett lättare sätt ta steget ut mot landslaget. Och vi har ju den här röda tråden egentligen. Jag vill bara prata lite lätt om den. Så har vi ju från klubb, du går till ett skidgymnasium. Den här tråden, alltså postgymnasiala verksamheten, finns här. Och sen kommer ett landslag så småningom. Och mellan att du är med i landslaget så finns det ju faktiskt platser på en Europacup som exempelvis. Mm. Eller torer ner till Europa som landslaget gör. Mm. Och då är det viktigt då, det är en dialog och kontakt vi faktiskt har med liksom lagarna. Att om det finns platser i Europa lediga, så finns det en möjlighet för åkare som inte är med i landslaget att faktiskt vara med på de där tävlingarna också. Och då kan vi fylla kvoten och på så kan vi få ut dem i Europa så att de får även den erfarenheten med sig. Då. Mm. Och det är vad vi har nu. Så att vi har ju ett gäng som är nere och tävlar i liksom Europacupen och ner i Europa mer och mer. Och det tror jag kommer bli riktigt bra framöver. För att då får de inte bara heller liksom möta ett bättre motstånd, men de får ju också erfarenheter av andra typer av backar och liksom lära sig lite grann att leva i den typen av bubbla också. Mm. Men säg då att jag skulle börja ett postgymnasialt alternativ för du har ju framförallt, utöver admin och operativt så har du ju också ett ganska stort ansvar i den fysiska delen. Ja, inte minst då för Klarna-åkarna som du kanske är mest hands-on med. Mm. Vad är egentligen ni gör för att säga, bygga så pass, och ge så pass bra förutsättningar som möjligt för de här ungdomarna som det fortsatt ändå är när det är runt 20-årsåldern. Så här, vad gör man praktiskt för att göra dem redo för att faktiskt kunna åka på den nivån som de vill nå? Mm. Vi kan ju börja med egentligen när de ansöker till oss. Då vill vi ha så mycket information som möjligt om dem. Och i det så krävs ett litet jobb av dem i samband med att de ansöker. Att de liksom meddelar oss vilka är de faktiskt. Och det vi kan utgå ifrån där, ifall vi bara ska se det lite mer ur det fysiska perspektivet. Mm. Då, eftersom det är ändå det som jag sitter lite närmare. Yeah. Så skulle man kunna egentligen dela in det här i tre delar. Och det första skulle vara fysisk status och det skulle kunna vara fystester, alltså hur stark är du? Och sen också vilken status har du skademässigt? Alltså är du hel? Har du någon form av begränsning som kanske förhindrar dig att träna fullt ut? Det är liksom punkt ett, den fysiska statusen då. Sen får vi ju inte glömma bort skidåkningen. Så även om jag är mer inriktad på den fysiska biten så är det ju skidåkningen vi ska bli bra i grund och botten. Så då måste vi ju analysera skidåkningen och inte skidåkningen i helhet utan skidåkningen för den specifika individen. Och sen den sista punkten är ju egentligen åkarens målsättning. Vart vill den egentligen? Den är ju absolut det viktigaste. Och då är ju kanske, vi kan ju se till exempel att den har XXX i kondition, den har den här typen av styrka, den åker skidor så här, gör misstag här som gör att de här delarna kanske eventuellt behöver förbättras. Mm. Och sen har den som målsättning att vinna OS-guld. Okej, då har vi den stora helheten där. Det som vi gör sen och det vi måste göra, det är att gå ner på processen.
Så hur ska vi få åkarna att nå till sina mål med de förutsättningar som de faktiskt har? Och då har vi de här skidåkningen och de fysiska förmågorna. Och det är ju det här som är lite anledningen till varför jag fortsatte studera på GH och idrottsvetenskapsprogrammet där på masterprogrammet. Är att liksom allting vi gör i idrottsvärlden egentligen, och skidåkning inte minst, är att göra studier. Alltså varenda period vi gör så är en liten studie vi gör. Antingen så är det åkare som gör studien, alltså individen som gör studien, att man, okay, man har den här statusen, man ska träna på ett speciellt sätt och sen ska, ser man hur det gick. Eller så är det en tränare som har en grupp som gör liksom kanske en större studie, om ni förstår. Det är inte en vetenskaplig studie, men det är som en praktisk studie som man gör. Och det här där vetenskapen och praktiken måste liksom veva samman på något bra sätt. Och man skulle ju kunna se det lite grann som att man har ett mål. Du har ett x antal fysiska förmågor som du känner att det här behöver jag förbättra. Då gör du ett fystest. Och i vissa fall så är det ett syreupptagningstest. Om man har möjligheten att göra det, vilket är alltså att mäta din kondition. Eller så gör man det på ett enklare sätt, man springer Cooper, Beep eller vad det nu skulle kunna vara, lite mer fälttest, eftersom det är ganska dyrt att göra de här VO2-testerna. Men det är ett helt fullgott test. Och det vi testar där är ju inte att springa, utan vi vill testa hur konditionen har utvecklats eller hur konditionen faktiskt är. Sen utifrån det så börjar det en period där vi tränar, oftast under sommaren då, såklart. Och då kanske vi ska förbättra konditionen. Och det är här det finns en liten skör gräns i vad gör vi under den här perioden. För sen efter en kanske 6 veckors period, 7-8 veckor, det beror lite på, så gör vi ett test till och så vill vi se hur den här perioden har fungerat. Och det jag brinner för, det är den här perioden. Tester i all ära och tester i all ära, men vad gör vi här emellan? Och det är det här som är studien. Intervention, studie, intervention. Eller förlåt, testtillfälle, intervention, testtillfälle. Och den här interventionen som vi har emellan, det är ju här vi egentligen liksom måste jobba. Och det är här vi måste koppla praktiken tajt med forskningen. För att i praktiken, ute på fältet, så är det en väldigt skör gräns mellan vad vi vet och vad vi har hört. Vad vi kanske sett på Instagram, vad vi har liksom hört att någon har gjort någonstans någon gång. Och på labbet, eller i forskningen, så är det ju otroligt viktigt att man också ställer sig frågan, är det värt att veta det här om ingen förstår vad jag säger? Så att det jag försöker komma till just under den här liksom perioden där man tränar, det är ju att koppla det vi vet och ändra det lite smått utefter liksom vart vi vill komma. Så att man inte bara uppfinner hjulet på nytt hela tiden. För att vi vet hur man bygger kondition. Vi vet hur man bygger styrka. Vi vet de här bitarna egentligen liksom utifrån vetenskapen. Och då handlar det om att, liksom att sätta upp den perioden utifrån vad vi vet, tro på den här processen och jobba liksom varje dag, varje repetition, varje set och så vidare för att se så att den här, för att liksom få den här effekten på den här perioden. Och sen gör man test och så får man se, funkade det här? Och om det inte funkade, då kanske man måste ändra det nästa gång. Och man kan ju alltid ta och göra egna idéer och man kan liksom fundera lite grann hur man ska styra träningen för att få bäst effekt på varje individ. Men man måste använda, tror jag. Alltså jag tror att man måste använda forskningen som grund. Alltså använda det som en bas och sen experimentera därifrån så att man inte liksom gör det som inte funkar från början och inser det efter 6 eller 4 månader under en sommar. Då har liksom skeppet gått och så är det skidåkning igen. Men om du skulle ge tips till, säg, en som ska börja skidgymnasiet i höst och en som funderar på att söka sig vidare till postgymnasialt. Om du får ge någonting som du har lärt dig under den tiden, både som åkare själv men inte minst kanske sen du började på GH kontra nu. Finns det någonting som du upplever att en majoritet skulle behöva lägga lite extra fokus på eller ändra sitt mindset kring? Ja, målsättningen. Målsättningar? Ja. Utveckla. Det är väldigt lätt att säga vad man vill bli. Men du måste sätta upp en väg dit. Och jag tror att den måste finnas redan nere på klubbnivå på något sätt. Men det är svårt också, för ju yngre man blir desto mer man vet inte riktigt vad man vill kanske. Så att, men att försöka bygga in ett sätt att sträva efter någonting och bygga en process åt något håll och tro på den processen. Det är vad jag tror att man måste bli bättre på generellt. För då faller man inte heller för de här små fallgroparna. Att man kanske ser att någon person gör det här på Instagram och så börjar man träna på det sättet. Men det man inte ser att den här elitidrottaren eller den som är bäst i världen gör det här på gymmet för att den har gjort basen i början.
Den har gjort liksom en stor grund. Den har gjort det här grovjobbet och byggt upp grundkondition, styrka. Den har en bra rörlighet, funktion och så vidare. Och sen när den är på elitnivå, alltså det är absolut toppeliten, då handlar det om att finjustera. Och det är då liksom man kanske gör de här lite mer komplexa övningar och så vidare. Det kan man koppla in såklart även i unga år, men man får liksom inte tro att det finns någon genväg att okej, jag hoppar över den här grundfasen och så hoppar jag i toppen av pyramiden och så kör jag explosivt det första jag gör. Mm. Utan bygg från början, bygg från botten, så tror jag också att det kommer bli mindre skador i samband med att man faktiskt håller på med idrotten i den omfattning som man gör. Skippa genvägarna helt enkelt. Skippa genvägarna, ja. Om man nu går där i fyran och känner att det här kanske är mitt sista år, nu har nog skeppet seglat, men efter ditt brandtal här så känner de så här, jag ska nog ge det här en riktig chans på allvar. Hur går man tillväga för att bli en del av det postgymnasiala? Då gör man så här att först börjar man sätta sig och fundera lite grann på vilka tre alternativ finns. Mm. Vilka tre alternativ skulle jag helst vilja gå? Och sen så behöver man fundera lite grann på vad har man för målsättning. Börja samla ihop dina fysresultat och liksom skriv ner vad du faktiskt har gjort under de här fyra åren på skidgymnasiet. Om du har missat ett fystest, skriv varför. Så vet vi det, för då kan vi börja jobba med det sen. Mm. Och sen så dyker du upp i Hassla den 5 februari då vi har en informationsträff. En postgymnasial informationsträff i samband med lagledarmöte därikring. Ja, i samband med AIT. Yes, precis, med AIT-tävlingarna där. Perfekt. Så då kommer vi vara där alla postgymnasiala alternativ. Och då vill vi bli bombade med frågor lite mer. Vi hade ju en digital sådan i december där vi liksom bara skickade på massa information. Men fundera då över vad är det jag inte vet än? Och så ställer ni de frågorna den dagen, så kommer vi svara på det. Hur sker urvalet? Är det ranking eller är det helhet? Eller? Det är en stor helhet. Okay. Vi har ju lite observationstävlingar, som det så fint heter, på de här Alpine Elite Tour och SM. Mm. Men bara för att det är observationstävlingar så betyder det inte att det är bara de racerna vi kollar på. Utan vi ser ju en helhet på en hel säsong och sen ser vi fysresultaten. Vi ser liksom målsättningsdokumentet som de skickar in och så ser vi allting som en helhet. Precis som vi pratade om med Hector. Alltså, vad är hennes helhet? Vad har vi liksom att bygga och vad har vi jobba på. Mm. Och utifrån det så kan vi faktiskt dra en bedömning också. Perfekt. Ska inte vi söka då? Du ska söka? Ja. Ja. Lika bra, det är postgymnasialt. Det är bara på Dövergårdsskillnad. Ja. Härligt. Det var allt som vi hade från Fjällstugan den här veckan och det här året faktiskt. Vi säger tack så mycket Mattias Moberg för att du kom hit. Tack, tack. Hur och vart firar julen? Det blir i Stockholm på jul och sen blir det hem till Arvika i mellandagarna. Härligt. Mm. Hoppas att ni också får en riktigt härlig jul. Glöm inte att vara med och tävla om Xiaomi elsparkcykeln. Det kommer du göra i alla fall. Ja, absolut. Jag är såld. Hoppas att ni också gör det. Tusen tack för att ni har tittat. Var snälla mot varandra i jul och så ses vi nästa år. Tack för oss!